Det här är premiären av Paradrätten säsong 6 med Janne Josefsson. Yes! Ja! Journalisten Janne Josefsson. Ja, herregud. Otroligt. Och jag hörde precis innan att du sa att det är Jan Guillou som har skjutit ihjäl den. Ja, han och jag har ju haft vissa omgångar kan man säga. Oj, genom åren. Ja, verkligen. Det senast var i Alla mot alla. Då kom han fram till mig så här och sa: de vill att det ska bli krig mellan oss två. Det ska det väl inte bli? Jag vet inte, det här är ju bara kul, säger jag. Ja, vi får se, vi får se. Så att, men så blev det. Om du hör någon som kluckar bakom kameran, så sitter där en liten man, tre äpplen hög, uppväxt på Östermalm. Gillar inte du och jag, Janne? Gillar inte det? Eller? Nej, men han, alltså, nu har jag träffat Kalle lite grann. Ens fördomar jag tycker utmanas lite. Ja, jag har haft någon typ av klasshat alltså, mot sprättar och överklass och sånt där. Men jag har ändå kommit fram till att det finns goda, härliga människor och det finns rötägg i alla samhällsklasser. Vad tillhör Det här är Kalle Möller. Ja, han bor här. Jag vet, men jag har träffat Kalle tidigare. Hej Janne! Tjänare! Välkommen! Och den här lägenheten, jag tänkte först fråga, hur kom man över en sån här lägenhet i Gamla stan? Man kommer från Östermalm. Ja, så är det. Nej. Pappa ringer någon gammal direktörskollega. Hörru du, tyst, sluta. Hon... Nej, Kalles pappa är från arbetarklassen, men han har gjort en klassresa. Ja, men det kommer... Han får ju inte syl i fett. Det kändes som att kliva in i medeltiden när man kliver in i det här, va? Och hissen, det var ju såna här varningar, akta dig för du kan... För riddare och böldfest och hela jävla balletten, va? Hur mår du, Kalle Möller? Välkommen tillbaka. Jag mår bra, jag är glad att vi är igång. Äntligen, alltså vilken start här i originalet av säsong 6 med dig. Du är en fantastisk person. Och har ett otroligt intressant liv och karriär. Och varm som fan, rolig. Jag tror ni kan ha jäkligt kul ihop. Men vänta, Kalle, har du förlovat dig i sommar? Har du förlovningsring? Visa för tittarna. Nej, men förlovningsring, jag kan ingenting om förlovningsringar. Men inte det vänster hand, det är lite den europeiska modellen. Men vad betyder jag fick det den här av en vän i morse. Tempelriddarorden. Fick den av en vän i morse. Oskar Sia. Ja. Alltså, man inte kan ha några hemligheter. Nej, alltså, för henne är jag. Är ni ihop du, Oskar? Nej, men nej! Jo, det är skop här nu. Tommy Ekman. Nej, men kom igen här nu. Nej, han har en underbar man som heter Axel Winqvist. Och vi är vänner. Bara. Ja. Men vi absolut har varit... att det finns en strävan hos... Vi får se. Men grattis i alla fall till den här nya ringen. Ja. Tack så mycket. Den är väldigt stor, Kalle. Precis som du är en stor man. Vänd om nu så de kan laga västkustmat. Ja. Västkustmat. Är detta ett matprogram eller vad är det? Ja, nej, det är ett jävla snackprogram bara. Men vad är din paradrätt? Det är vitlöksmarinerade havskräftor i ugnen. Och så sa jag att de skulle vara råa. Men de är inte råa det här. Du vill att de ska leva? Ja. Men det, en del hade ju inte gillat om jag hade stått här, vet du, och skrivit. Man måste ju dela på dem, va? Men det här för är... För de här är kokta nu. Ja, de är kokta. Och det känns väldigt göteborgskt. Ni gillar ju inte vanliga slamkrypare. Nej. Så här. Insjökräften är. Nej. Fy fasen. Nej, jag kan äta det också. Men detta... Sitter du och suger då så här? Ja, men detta är just att ha det i ugnen. Och det, ett tag var det hemliga recept som man hade på Marstrand. Som jag försökte lista ut. Men jag lärde mig... Har du varit och grävt där då med guldspade? Ja, precis, precis. Mm. Och, lite journalistskämpar. Det är alltså viktigt då hur man gör det här och vilka ingredienser man har. Men vi ska börja med att dela på de här. Nu hämtar jag skärbräda. Men du älskar mat, har jag förstått. Alltså, du är matlagare verkligen. Min pappa var faktiskt kock på Amerikalinjen. Alltså sjökock? Ja. Väldigt kort tid, sen blev han Volvoarbetare. Men det var pappa som alltid gjorde maten hemma. Min mamma gjorde aldrig det. Han gjorde till och med snittarna till symötet som brorsan hade. Men då fick syjunta. Ja, syjunta, ja. Fick han på fredagkvällarna göra någonting med räkor, krabbor. Och ibland sa han att jag skulle gå ner till fiskaffären i Biskopsgården jag var uppvuxen och säga att vi skulle ha lite till katten bara, för det fick man gratis. Men det var ju mera fisk och så. Nej, men han har väl gjort att jag har varit intresserad av att laga mat och gillar att laga mat. Jag kopplar av och jag tycker det är bra. Jag gillar det. Och det är gott att äta också.
Och nu är det ju inte viktigt att man börjar med att skära huvudet, för det är ju när de är levande. Just det. Gäller att det är en bra kniv också. Ja, det får vi väl se. Utrustningen är lite så hemma hos Kalle. Nej, men alltså, jag har faktiskt slipat alla knivar. Har du slipat knivarna? Ska den in i magen? Ja. Och sen ska vi... Så ja! Sen måste man göra så här också. Nu kommer det skvätta på din fina klänning. Ingen fara. Det är bara ganni. Kan man våga man göra så här? Ah! Oj, förlåt. Överdrivet. Nej, men jag tror inte... I och med att det är kokt här så är det så här. Nu gick den nu... av. Skulle den inte det? Ja, det är ju ett misslyckande, men det är... Men varför slog vi då? Nej, men du ska slå på så här. Inte... Så va? Alltså, krossa till. Ja. Men du har fått frågan om att bli krögare på vissa... Ta över vissa... Kroga, det sa du till Martin Wecklin i Sändras intervju 2018. Var det lögn? Nej, det var för... Sjukt järnslisten. Ja. Jo, men jag har faktiskt blivit tillfrågad... Nu när du säger det så... Nej, men jag blev det, alltså... Vid något tillfälle. Men vet du, Janne? Kalle, han är så paranoid. Vet du vad han tror att du är här? För att granska honom. Att det här är ett dolt program av Uppdrag granskning. Är inte det lite hybris av Kalle och tror det? Att du är här för att gräva? Du vet, man blir så jäkla förknippad med... Alltså, jag bjuder in Janne Josefsson för att... Ha kul, ja. Ja, ha kul! Du är en person. För mig är inte du bara Uppdrag granskning. Nej. Är inte det lite elakt av Kalle? Nej, men alltså, och hybris, typ. Jag kan ju också bli fundersam ibland, vad är det de vill nu och sådär. Ja, men jag hade inga sådana tankar. Så här, kom och granska, jag hoppas att du förstår. Men grejen är ju också att jag kan ju knappt komma in på en restaurang förrän ägaren och personalen drar från köksfönstret eller sådär. Och ska ge dig allt gratis typ. Ja, just det. Nej, men det får man inte som journalist, inte ens en kopp kaffe får man ta emot. Nej. Det är därför jag aldrig gav mig in i den där. Nej, men alltså, folk blir ju skraja. Jag slutade faktiskt med Uppdrag granskning ibland till, för jag kände så här, att vara mister Uppdrag granskning. Med hela svenska folket. Ja, och då gjorde jag en del andra program. Ja. Reportage, jag gjorde debatt och sådär. Nej, men jag har varit journalist sedan 1975. Vad blir det? Oj! Det blir ju 45 år drygt eller något, va? Och, guldklocka snart ju. Jag ville bli journalist och jag blev det och jag hade ångrat det, men det har också haft baksidor med just att det varit mycket, jag har snurrat runt i Stockholm, Göteborg, jag har varit mycket frånvarande med mina familjer. Ja, så ditt rent privatliv blir lite andra hand kanske? Nej, inte andra hand kan man inte säga, men det kanske så jävligt kan det ha varit också. Men sen har det också varit förknippat, inte minst på senare år, med mycket, mycket farliga hot. Aha. Från människor du har granskat, ja, eller? Ja, det har varit huliganer, det har varit vänsterextrema, högerextrema. Det har varit IS-anhängare, det har varit psykiskt sjuka människor och allt möjligt. Och senast var det, jag har varit med i något tv-program, då ringer någon från en polis i Sverige och säger att vi har gripit en man som var på väg till Göteborg med en stor förskärare i väskan för att ta livet av dig. Och det blev ju en rättegång också. Men, jag ville inte vara med den, men han fälldes ju. Men det liksom, och jag förstod nästan vem det var. Och det var någon som du har haft kontakt med? Ja, jag har inte pekat ut honom någonsin. Men, och jag trodde han var inne på rättspsyk, men han hade kommit ut. Men gud, då får man koppla på säkerhet. Så att jag lever ju med, kan man säga, pansardörr. Jag lever med... larm, kameror inne i lägenheten. Jag vill ju inte ge efter för de här hoten heller. Nej, eftersom att du har en sån aktiv roll i en granskning och det blir väldigt seriöst. Ja. Jag har ju fått hot liknande bara av att jobba på radion. Ja. På nattradion. Ja. Och det är ju, det finns ju haverister som också vill, bara för att någon jobbar på public service, så ska man liksom... Så jag kan ju tänka mig att det är mycket grövre för dig, alltså att det är på riktigt för dig. Mm. Men vad ska vi göra nu? Ja, vad ska vi göra nu? Vi kan ju stå här och köta för livet, men vi kan göra någonting också. Nu är det jätteviktigt här. Mm. Det här är det tråkigaste som finns. Ja, låt mig då. Ja, då gör du det. Hur mycket vitlök? Allt. När ni pratar om hot och sånt, inför olika uppdrag du har gjort genom åren, så måste ju du ha varit medveten om att det kan ske jobbiga konsekvenser. Ja. Och jag bara tänker på mig själv, i olika jobbsammanhang, men framförallt privat, att jag är så rädd av mig. Det här är så märkligt, Kalle, att jag kan vara jätterädd för
att hissen ska stanna. Jag kan vara rädd för att det har hänt mina anhöriga någonting. Jag kan vara rädd för... Du är hypokondriker också väl? Ja, jag är hypokondriker. Jag vågar inte gå till läkare. Jag ska gå till läkare nu denna veckan för att kolla blodtrycket. Och jag är livrädd, så blodtrycket går ju upp automatiskt i och med att jag är så jävla rädd. Men det här med när jag har träffat kriminella, jag har träffat mördare, jag har träffat pedofiler, jag har träffat alla möjliga sorter. Och när Hannes Råstam, som inte lever längre, när vi åkte genom hela Europa, gjorde han trafficking. Och det var livsfarliga situationer. Jag blev bara triggad av det liksom. Alltså, jag blev helt orädd. Mm. I ett program som Uppdrag granskning, att bli utpekad där som klandervärd eller bov eller överhuvudtaget missaktlig på något sätt. Va? Det är värre tror jag än att sitta inne på Kumla 5 år eller någonting. Och då, alltså som vanlig person blir granskad? Ja, eller någon makthavare på någon nivå eller sånt där. Va? Du vet, det är ju... Vi är dömer och vi är skarprättare någon i samma... Och den makten, och den missbrukas, så blir det jävligt farligt. Mm. Och vi gör ju... Jag tyckte MeToo gick för långt i vissa avseenden. De fälldes ju också vid utpekandet av människor och sånt där. Så att, men det är ju svårt även med drev och sånt. Att vi lever också i... Med MeToo blir det också med sociala medier. Mm. Så lever vi i ett klimat där... Många kan inte ha två tankar i huvudet samtidigt. Nej. Utan ett drev ska bara leda till att någon blir helt... Ja. Cancel som det heter, det är ju farligt. Men om inte journalisterna kan hålla två tankar, förstår du, då blir det väldigt allvarligt. Mm. Om vi går och alla går i samma riktning. Precis. Det där är jättefarligt. Engagemanget som jag tycker man ska ha som journalist, som jag själv har haft, av olika orsaker, har med min uppväxt att göra. Det kan man också snubbla på. Det är bra med engagemang, men vi måste ha någon som är liksom... Men Janne, lugna ner dig lite nu. Har vi alla korten på bordet? När du säger nu är det sanningen. Mm. Våra makt ligger ju i det vi inte berättar. Va? Det vi kanske döljer. Där ligger våra makt. Va? Och där måste man ha en djävulens advokat över sig. Örter, fänkål. Ja. Är du törstig? Ja, lite. Kalle, du bor ju här. Här är ju västkusten. Nej, men vi pratade om att lite olika drycker. Och jag köpte då en rekommenderad Chablis och en rekommenderad Sancerre. För journalistiken. Ja, och för maten. Och för livet. Och livet. Ja. Och ja, just det, för maten också. Ja, just det. Och för Kalle Möller. För Kalle Möller också? Jag vet inte. Jo, det tycker jag absolut. Ja. Nej, men på tal om det vi sa innan. Vad tycker du då om dumpen och sånt, Janne? Du vet det här att man tar lagen i egna händer och hänger ut. Och där kanske man inte har ett redaktionellt beslut i så här. Ska vi lägga ut den här mycket, jag har mycket att säga om det. Jag träffar Patrik Sjöberg. Jag har gjort om pedofiler. Jag har också varit på Skogaholmsanstalten som är special för sexualförbrytare i Göteborg. Mm. Men det här med dumpen, alltså, det blir för mig ett jättestort problem. Att man kåtar upp några via nätet för att sen gå med kamera och visa dem. Då har de ännu i alla fall inte gjort brottet. De är förmodligen pedofiler eller har den läggningen och sånt där. Men det blir en folkdomstol som jag avskyr. Och det går nästan inte att förklara. Vi kan inte i Uppdrag granskning visa en bild på en pedofil som vi är 100% säkra på att det är en pedofil. Vi avslöjar honom. Mm. För det skulle innebära att vi riskerar att orsaka att någon tar livet av honom imorgon. Mm. Förstår du? Mm. Medan en som har fifflat med bankmedel kan vi visa. Men den värsta kan vi inte visa. Det är jättesvårt att förklara det där. Nu lägger jag i örterna här. Ja, just det. Inte där i, utan... Nej, här är kolla. Ja, visst, absolut. Att bara för några veckor sedan så kom jag gående Majorna. Och då så ser jag ett gäng killar som... Jag ska inte säga att de... Ja, det var det i alla fall. Så står det Killing a pedophile på deras tröjor. Okej. Och så ser de mig och så snackar de och Janne, ska du inte göra någonting? Du var där i privat. Ja, jag gick bara förbi där för jag skulle något annat ärende. Och så hade jag precis läst också så här. Peppar. Att, peppar och salt. Att en av dem de hade pekat ut rätt nyligen hade tagit sitt liv. Mm-hmm. Dumpen och, just, eller det här gänget? Dumpen och det, det är samma gäng. Det är samma gäng. Jävlar. Och i vilket fall som helst så säger jag så här att... Alltså, hur tänker ni då? Jo, men Janne,
han var ett jävla svin. Jo, men alltså, ska man peka ut människor på det här sättet som gör att någon kanske dödar dem eller de tar sitt eget liv? Och det blir så här, vem bedömer vem som är, ja, liksom, mm, om det inte finns ett oberoende media bakom? Mm. Så nej, men det är jättefarligt. Jag tycker att det kan vara svårt. Och det var också delvis det som hände i MeToo. Ja. Att oavsett om någon var skyldig eller inte så blev den... Då måste några ryka på vägen för den stora kampen. Du vet, alltså att peka ut människor för sexuella övergrepp är ju bland det jävligaste som finns. Vi tycker ju själv, alla tycker väl att det är för jävligt att göra sexuella, ja, övergrepp. Framförallt mot barn naturligtvis. Men att göra det utan att det finns en rättegång, en polisutredning som leder till det. Det blir fel alltså. Men också när då dumpen, de, ja, gör ju det för barnens skull och Patrik Sjöberg själv varit utsatt. Ja, han har varit utsatt, absolut. Men de kanske inte har med sig all forskning i ryggen vad det gör med ett barn när ens pappa blir uthängd online. Säger de, barnet ska inte skämmas. Nej, men det handlar ju inte om, om det. Det blir jättekonstigt för barnet. Ja. Barnet blir ju mer utsatt medialt om ens... Jag vet inte. Nej, men alltså jag tycker den här som tog livet av sig, det är väl ändå, de borde väl ändå leda till en viss reflektion och en tanke. Fänkål. Vad är det vi gör? Fänkål, ja. I här. Nej, inte i där för just skull. Jo, jag ska hemma. Det, kom igen. Det är tunga, nu räcker det med fänkål. Vi har ju faktiskt haft en som har tagit livet av sig i Sverige. Benny Fredriksson. Efter att han pekades ut. Också på felaktiga grunder. Dramaten. Grund. Ja, nej, han var på Stadsteatern här i Stockholm. Mm. Och att inte det leder till diskussioner inom SVT eller överhuvudtaget. Men det är det jag menar med två tankar i huvudet samtidigt. Man kan inte... Om det är då att alla har bestämt sig för att nu kör vi MeToo. Ja. Och det är toppen och det leder till många bra förändringar. MeToo var ju bra. Det var skitbra. Jag vet väl hur det har varit kanske inom teater och tv och allt möjligt. Hur de har tagit för sig de stora skådespelarna och män och sånt där. Ja. Absolut. Men... Och vi alla kvinnor har ju varit med om allt ifrån busschaufförer till... Ja. Alltså jämnåriga, så man var liten på ett eller annat sätt. Ja. Ska vi sätta på ugnen? Nu sätter du på ugnen. Och så nu är ska det grillfunktionen, vi... eller? Ja. Vi tar in den. Men jag trodde gratinerade var att det måste finnas ost på. Det är inte nej. Så. Nej. Utan nu är det detta. Den här ska vi värma på. Ja. Och brödet ska vi äta till. Eller så väljer vi att ta bara lite sån här ost och så kan du ta den någon annan gång, eller? Ja, någon annan gång. Ja, nej, ja. Ska vi ha den på då, kräfterna? Nej, det ska det inte vara. Nej men ta in med den nu då. Vi tar in den. Och sen ska det vara väldigt hög värme. Går det bra för er? Alltså vi har snackat, jag har i alla fall snackat så jävla mycket. Men du tröttnar aldrig på att snacka? Jag kan inte hålla käft. Det är min både styrka och svaghet i livet. Jag blir anförd om jag inte får prata. Ja. Du också. Nej, men det blir så här. Slutar jag gilla att prata? Då slutar jag att existera. Ska de in nu? Ja. Okay. Om du känner för att det är varmt och gott där inne. Tonerna det går över, böljorna det blå. När vi dansar på däck med våra flickor det små. Hör på denna vals, slå armen om min hals. Var i rätt, det gör ingenting alls. Sjömanslivet är fullt av mödor och besvär. Man får slita. Janne Josefssons paradrätt. Ja. Vitlöksgratinerade havskräftor. I ugnen. I ugnen och västerbottenpaj. Ja. Lite vitt vin. Ja. Du vill ha bröd. Vad har man brödet till här sen? Brödet har man för att få upp det här som, som är kvar. Det är spadet där. Okej. Och det är jätteviktigt. Jag gör så här först. Okej. Okay. Sen gör man så här. Vilket spa det var. Ja. Du bröt av. Du bröt av skärten nu. Åh gud vad. Det är som ett halvt samlag kan man säga. Alltså verkligen halvt. Får man inte doppa den här i såsen? Jo. Jag förstår varför man inte kan äta insjö. Om man jämför. Men vänta, skål Janne. Skål! Ska för mat och gott sällskap. Alltså... Jättekul. Mysigt ju. Gud vad. Men du har varit gift. Jag har varit gift. Tre gånger. Ja. Har du barn med alla? Nej. Du har varit gift med? Jag har barn med... Med två. Två, ja.
Mitt första äktenskap varade i 25 år. Det är bra. Ja, det är bra. Sen, det är silver. Sen är det Astrid som gör slut med mig. Är det första fru? Och det, ja, det är min första fru. Men vi är ju kompisar fortfarande så. Sen träffar jag Bett i Göteborg. Och vi fick ett barn ihop, Leon, min underbara lilla Leon som nu är 18 år. Men jag var otrogen mot Bett, så jag träffade Helena från på en grävseminarium. Och fru Helene, nummer tre. Ja, och vi gifte oss. Och vi, där var det väldigt passionerad kärlek, men det blev inte så långvarigt. Men både hon och jag var nog men det är var varandras stora kärlek. Ja, det var grävseminarium, säger du? Ja, grävseminarium. Men gud. Men du dejtar du nu eller? Nej. Inte alls? Nej. Vill du dejta? Eller liksom, hur ser du på det? Jag kan inte dejta på det sättet liksom att... Nej. Det kan jag väl, men det blir ju, då blir det rubriker i tidningarna att jag är ute på... Du tänker så? Ja. Karameller, vill du smaka en liten stjärt? Ja, nu måste jag komma. Kom nu, Kalle. Det hade varit jättegott. Jo, men hade varit jättegott. Men jag vet inte om jag är välkommen. Alltså... Nej. Du menar för att vi från arbetarklassen sitter här, Kalle? Men vi har ju gjort en klassresa, både Janne och jag. Så och länge... Jag är medelklass. Så länge kameran är på så är du välkommen. Kalle, man vet inte alltid vad som du... Hej! Jo, man ser dem tillsammans. Hej på dig! Vi luktade lite... Ja. Det luktar lite fisk. Det luktar kvinna. Ja. Och det gillar du inte, Kalle. Ja. Nej, men jag måste bara säga om sanningen. Ja. Men det hänger fram olika nipplar. Nu är jag nyfiken på en sak. Du sa rakt ut alldeles nyss, jag var otrogen. Mm. Och något jag saknar hos människor generellt, att träna på det själv nämligen, det är att prata mer om skam som något väldigt fint. Det är att liksom hantera skammen och hantera, det är bara så fint. Jag blev kände direkt när men du sa det. Men samtidigt är det väl bra att man har en måttstock för vad som är okej och inte okej. Här kände jag ju att jag gjorde fel, utan det var mina känslor som tog över, liksom tog över totalt. Det slog sönder skallen på mig. Jag var så otroligt förälskad i Helena. Och att erkänna att man gjort det felet, det är väl ändå... Det är ju inte att säga att det är helt okej att jag gör det. Nej. Man måste ju ha... Och det var, men ändå hedersvärd till och med det kallar att säga det högt. Ja. Så. Det är precis det jag menar. Att, så här, att erkänna att det kan ha varit en skuld utifrån något perspektiv. Det vill säga att göra någon ledsen. Ja. Så menar jag att man uttalar de felaktigheter man gör i livet. Det är att acceptera att skammen är en del av livet som är något fint. För vi gör alla fel. Ja, och där finns men man kan träna på att bli bättre som människa. Men det är att hantera skuld. Men skam. Ja. Det är så jävla fint ord. Mer skam. Skam. Och människor som tror att de aldrig gör något fel, de är ju inte människor, de är ju liksom lyktstolpar eller liksom robotar. Och de är, tror jag, rädda för vissa frågor och sånt där. Nu måste du smaka. Jag tycker det är och nu ska du vara ärlig. Om du uppmanar mig att vara ärlig. Alltså när Janne Josefsson säger, var nu ärlig, då är man ju ärlig. Det här är alltså Janne Josefssons paradrätt, Kalle. Oh. Var nu ärlig. Det här är jättegott. Lite mer salt, lite kunde det vara. Alltså. Nej, alltså, smaken är toppen. Här. Det här är så dåligt. Det var kul. Här kommer bröd. Alltså, men jag är fan förbannad att de inte är färska. För det är lite gummigt. Ja, men det är det. Det studsar lite, alltså det pyttar lite. Alltså, oj, kolla. Ja, ja. Okej, jo, men det är därför vi ska vara. Det är mitt fel. Alltså, det är mitt fel. Men VBO, smaken, köper smaken VBO. Av vitlöken i förhållande till kräftorna. Och sen lite köper VBO. Ja. In och gå runt i gommen och vänder. Jag tyckte men alltså, Janne, det här är ju... Jag får ju resa alltså, i mitt eget hem. Genom smakerna. Ja. Till den västkusta Kobbskärgården. Den där som är så exotisk för oss västkustbor. Ja. Som bara har tallar och gran. Men när ni har då... Kobbar och skär. Nej, men ni har ju släta kullar som små jungfrubröst. Ja. Vad vet du om det, Kalle? Göteborg är staden på G. Dick. Kom hit får du se. Förlåt, det var groteskt. Jag var med en gång där. Mm-hmm. När det var här i Stockholm.
Då skulle jag avbryta, det var två föreställningar. Och så kom man in bara så här, Uppdrag granskning ikväll. Är detta verkligen teatern jag har betalat för? Resten. Kan inte du spika henne? Kan du säga någonting om, berätta om ditt intryck av den här Sofia Dalén. Ja, och sen så med den här spiken in som leder oss in i ett case Uppdrag granskning. Sofia Dalén. Hennes program ska ni alltid titta på. För där finns både det seriösa och skrattet finns där också. Ja, yeah, tycker du är klar? Jag blir så här rädd, för jag känner inte... bara, vad är kameran? Kalle tror att du har en kamera i klockan här. Men, nej, som en sån här, går runt med en handväska så här. Ja, herregud. Men Kalle, vad har du på pappret? Det blev så slarvigt, men jag försökte bara skissa fram ett porträtt för att det finns någonting i att vissa personer gör avtryck. Alla människor gör avtryck och jag är fascinerad av människor som gör det. Mm. Inte bara då i en karriär. Nej. Utan faktiskt i sociala möten. Så jag försökte bara göra något snabbt. Så det är lite slarvigt, men det är ett helt vanligt porträtt på det. Åh jävlar, herregud. Det är ju bra du har hittat det. Det är någonting lut med den gubben. Åh Kalle! Den är jättefin. Wow! Är det du har suttit och gjort? Ja! Wow, vilka isblå ögon! Får se på den här ögonen. Ja, de är isblå alltså. Wow! Men du har också fångat liksom... att jag inte bara är en trött gammal gubbe, utan det finns liksom... Du har otrolig... Ja. Ja! Du har faktiskt väldigt mycket... Du har otrolig... Och den var helt underbar. Och vet du vad han har? Snyggt hår också. Ja. Får man vara så ytlig? Ja. När jag växte upp fanns det ett ord som hette spirituell. Ja, spirituell. Idag säger folk spirituell för att mena betyda andlig. Ja. Men spirituell skulle jag kalla dig. Ja. Det handlar om livsgnista. Mm. Där, lilla blänket i ögat. Det är spirituell för mig. Ja. Det där som bara, jag är fortfarande sugen. Påträda på sanningen, eller träffa en människa, eller röra om i grytan, eller äta god mat. Blir du rörd? Jag blir jätterörd, för det är en del av det som har påverkat mig. Jag gick faktiskt i terapi under en relativt kort period, och då säger hon, i ditt jobb har du alla verktyg för att ha framgång. På det privata vet du inte vad du ska göra. Alltså där är du handlingsförlamad, vilket jag var. Där är du liksom skärpt i det enda avseende. Men här har du liksom gjort saker som du ångrar och du vet inte var du ska ta vägen och nu kommer det och bla bla bla. Och jobbet ska ju bli en skydd också, ett skydd. Ja. För då får du lite distans till det som händer. Men det privata kommer för nära och då blir det för jobbigt allting. Ja. Och då är det lätt att skydda sig i en yrkesroll. Samtidigt är jag ju öppen för det privata och jag tar ju konsekvenser av vad jag gör. Jag är just, det gör jag verkligen. Och du känns väldigt personlig när man träffar dig. Mm. Alltså, och det är fint. Och det är det enda jag kan. Mm. Och för mig det är väldigt fint. Nu blir jag rörd. Det är väldigt viktiga manliga förebilder. Ja. Våga visa känslor som har kommit av saker som man kanske inte alltid är stolt över. Nej. Det är nog det jag menar. Ja, det är också. Och för det är det jag menar är en positiv maskulin förebild. Och det tycker jag fortfarande är sällsynt. Och det är väldigt tråkigt. Ja. Tack för att ni har kollat. Och tack till er. Alltså, titta på den här. Titta på den här. Titta på den här. Och titta på den här. Nej. Och den här. Ja, nej. Receptet står här nere och Janne släpper en ny bok. Ja. Ja. Så grattis läs, till den. Lyssna. Tack för att du ville komma. Lev. Hej då. Ha det gott. Hej då. Hej. Sofia Dalén. Hennes program ska ni alltid titta på. För där finns både det seriösa och skrattet finns där också.